I gryningen anlände de poliseskorterade bussarna till flyktinglägret i Idomeni vid Greklands norra gräns. Sedan i februari har 8000 flyktingar varit strandade i lägret efter att Makedonien stängt gränsen. Men nu ska flyktinglägret utrymmas. Vittnen på plats berättar att ett stort antal bussar och ett stort antal poliser anlände i gryningen för att föra flyktingarna i lägret till platser med mer drägliga omständigheter, skriver BBC. Sammanlagt finns 400 kravallutrustade poliser på plats i lägret för att se till att utrymningen genomförs enligt nyhetsbyrån AP. Under de senaste veckorna har grekiska myndigheter vädjat till flyktingarna att lämna det provisoriska lägret som växte fram i samband med att Makedonien stängde sin gräns mot Grekland i februari. Hundratals har lämnat lägret de senaste dagarna, men tusentals finns kvar. Och de flesta har inget intresse av att kvarteras in i det organiserade flyktingläger som myndigheterna erbjuder dem. Migranterna har ingen möjlighet att ta sig längre in i Europa, men de har samtidigt litet intresse av att stanna i Grekland. Landet har drabbats hårt av både finans- och flyktingkrisen och har idag en arbetslöshet på 24%. De grekiska myndigheternas plan är att omplacera Idomeni-flyktingarna till andra av staten regisserade flyktingläger runt om i öriket, och tidsplanen är att det ska ske under en veckas tid.